Hej, välkomna till Jönköpings litteraturhus. Idag är det jag, Sara Jansson, som ska läsa dagens dikt. Jag kommer läsa en av mina egna som kom ur diktsamlingen Ur mina sprickor kommer ord, som gavs ut på Heidruns förlag år 2007. Dikten heter Den oändliga väven. Den sista raden i meningen tar jag till mig som vore den min. Uttänkt till bilder av det namn du ger mig. Den sista raden i meningen lindar jag om mig, en ullplädd mot kallras. Den uppspända varpen är alla de ord du bär med dig. Ordklangerna är ulltrådarnas färg, och mönstren blir musik som färgar dina ord. Den sista raden i meningen lägger jag längst in i det rum där väven aldrig tar slut och där färgerna aldrig bleknar. Tack.